Hejsan, här har jag en pappa och en dotter. Ja. Är det du som är här och tävlar? Nej. Jo. Maja, syster är något sånt. Stora systern är här och tävlar. Ja. Och vad heter du? Havanna heter hon. Havanna? Ja, jag heter Janus. Och ni kommer lite långt bort ifrån tror jag, för jag tycker jag hör någon annorlunda dialekt. Hudiksvall. Oj, det är långt bort. Hur långt har ni fått åka då? 88 mil. 88 mil? Ja. Hur kommer det sig att ni åker ända ner till Dagstorp då? Ja, vi vill testa den här stora derbytävlingen då. Mm. Har ni många hästar med? Nej, en. Den här. Och den har vi köpt till Båsta. Och den är ju hemtraktorn nästan. Båsta? Har ni haft den länge? Ett år snart. Och vilka klasser är ni ska tälla här då? Jag tror det är Fej. Ja, då är Fej. Ja, Maja står ju borta där och, ja, och nickar dem. Det är Fej. Fej var det va? Ja, ja. Ja, precis. Men, och då ska ni vara här hela helgen? Ja, och på söndag. Vart åker ni här nästa? Där vet jag inte, det är inte inplanerat riktigt än. Nej. Håller ni på med, har ni fler hästar hemma eller är det bara? Nej. Jag hade inte en till, men den gick, fick vi ta bort. Ja. Olyckligtvis. Det var en kille, den var ju super snäll. Ja, tittar på. Ja. Men du rider där hemma och tränar? Det får jag ta med på rika hästar. Jag rider på stora hästar. Ungefär som man har hon i rika stora som flash. Ja. Och rider på grundkursen. Ja. Det är bra början. Det är bra början. Så får vi se dig på de större tävlingarna sen. Absolut, det tror jag säkert. Ja. Precis, flashen har ingen. Lycka till här i helgen då. Tack så mycket. Tack.